vintras, när det var som allra kallast, så hörde jag för första gången talas om initiativet Hopkok, där ett gäng samlas, lagar mat och delar ut varm mat till Stockholms allt fler tiggare. Mm. Det här initiativet, ja, det ska ni få berätta om helt själva. God morgon, Agnes, Sanna och Myrika. God morgon. Vad är Hopkok? Hopkok? Hopkok är från första början, så var det ett initiativ från min sida att försöka se ifall det var någonting som jag hade som jag hade ett överskott av som någon annan skulle kunna behöva och ilja ta emot. Jag började en vinternatt i november. Det var det första snöfallet i Stockholm. Det var jättekallt ute. Och jag hade massa fisksoppa hemma och tänkte att jag tar med mig det här ut runt om Mariatorget, gjorde hon en 10 portioner och erbjöd det till de som satt på gatorna i ett utsatt läge för att se ifall det var någonting som någon annan ville ta emot och behövde. Och självkritiken var jättestor, just också för att det är ganska svårt att ge något materiellt till en annan människa. Då har man ju också i ett läge bestämt vad hen ska ta emot. Men jag kände att jag har inte så mycket pengar, jag är student, men jag gör mina storkok för att försöka få ekonomin att gå ihop. Mm. Och ville åtminstone fråga om det var vad jag kunde dela med mig av. Och hur gick det då? Ja, gensvaret var otroligt varmt. Jag blev förvånad själv faktiskt över vilket behov det var som blev synligt. Mm. Och vilket tomrum det var som uppenbarade sig. För trots att det finns aktörer i samhället som agerar för att försöka anordna med akut nattlogi, med värmande värmestugor under vinternatterna till exempel, och även mat och andra förnödenheter som är basala behov, så hinner alltid inte de stora initiativen med. Mm. Och här startades Hopkok. Du drog igång det. Du har fått med dig tusentals människor på Facebook-sidan Hopkok. Och några av dem som också är med och lagar mat och hjälper till med det praktiska, det är ni två. Du har med dig en påse. Ja. Vi ser bilder på när ni lagar mat här i rutan, så har du också med dig en påse. Hur kan det se ut? Vad har ni i den? Jag tog ett initiativ till ett Hopkok i torsdags för veckan. Och det Hopkok, jag vill verkligen poängtera det, att de kan se väldigt olika ut. Man kan se två, tre kompisar efter jobbet och laga 10 portioner och dela ut i sina kvarter. Mm. Det jag gjorde var lite större och det inkluderade även att jag ringde runt och fick spons. Men den sponsen vi fick, de kommer kontinuerligt hjälpa till framöver också. Mm. Men så här stort behöver det alltså inte vara. Vi sågs ungefär 15-20 personer. Fick låna en kompis lilla restaurangkök, en lunchrestaurang. Där vi samlades och gjorde en grönsaksgryta. Mm. Och så packade vi ihop kit. Det behöver man inte heller ha. Men vi valde att ha en påse med en grönsaksgryta i en kopp. Bröd, sked och servett och hygienartiklar som jag har fått från olika hotell. Mm. Rakkit till killarna. Och här fick jag en liten sån där också, tetra, så de har någonting att dricka. Tandkräm, shampoo, balsam och så vidare. För att just hygienartiklarna har vi märkt att det är någonting de verkligen behöver. Mm. Om man tänker på det arbete som ni gör och det mottagande som ni får, vad är skälet till att du gör det här? Alltså jag tycker att Hopkok är så fantastiskt för att det har blivit som en plattform för människor att samlas och prata om det här. Jag tror att många, jag också själv, har tänkt mycket på de här frågorna och inte riktigt vetat vad man kan göra, hur man kan agera. Och jag känner Agnes sedan tidigare och har därför liksom varit med från början. Mm. Och just för att jag tycker att det är så fantastiskt. Inte kanske bara det här att man lagar mat som vi sen frågar om folk vill ha, utan ännu mer det här mötet som sker mellan oss som är där. Att vi gör någonting, att maten blir som en samlingspunkt där vi liksom har träffats och lagat maten och hackat och så. Men att det sker så mycket bland oss också när vi är där som en grupp. Det samtalet som vi har och att det finns en plats för att prata om hur vi känner kring det här. För det är inte så lätta frågor. Nej. Så det är jätteviktigt. Men hur går distributionen till om man skulle själv känna att det här är någonting för mig?
Nej, men som Sanna säger så kan hopkok vara på flera olika nivåer. Det skulle kunna vara, som Erika som nämnde också, att man går ihop några kompisar och lagar några extra portioner när man ändå håller på. Tar med sig en extra matlåda på morgonen till tunnelbanan och frågar ifall det är någon som skulle vilja ha den. Ett hopkok i mina kan även bestå lika egentligen mycket av mat som att dela med sig av vinterkläder som man inte behöver. Eller köpa ett extra paket binder till exempel, för det är också något som går åt mycket. När man är tjej så behöver man binder. Sen så kommer det arrangeras hopkok kontinuerligt som annonseras via vår Facebookgrupp. Vi kommunicerar just nu via sociala medier för att hitta den här plattformen som Sanna pratade om också, kunna dela idéer. Så alla som väljer att vara hopkokare kan bidra med... Det finns egentligen inte något tak. Nej. Utan vi utgörs av de krafterna som väljer att vara med på något sätt. Agnes, Sanna och Myrika, nu fick ni berätta lite grann om hopkok. Vill man veta mer så kan man gå in på er Facebook-sida. Man kan också gå in på hopkok.stockholm@gmail.com eller mejla dit om man vill veta mer. Mm. Det var bara ett litet smakprov på vad ni har att bjuda på. Men stort tack för att ni kom hit. Ja, tack för det ni gör. Tack för inspirationen. Ni får komma på nästa hopkok. Ja, gärna.